Gammal eller ung spelar ingen roll. Anmälningarna vräker in till buggkurserna hos Umeå Dansimperium. Vårterminens grundkurs blev full på bara några timmar efter att anmälningstiden startade på internet, och föreningen har satt in extra kurser. Tror du att det här intresset beror på? Jag tror att det beror på att det är mycket sänds på tv, att det är folk upptäckt att det är en bra motionsform. Men tv-intresset har ju ökat otroligt. Vi pratar om en Let's Dance-effekt här alltså. Ja, det får man nog säga till viss del. Sida fram, sida bak, sida fram. Det var en kompis och hennes kille som fick mig att välja att gå hit. Hur är det då? Det är kul. Ja, jag är här av egen vilja. Så man kan fara på någon logdans kanske till sommaren. Vi ska lära oss dansa, helt enkelt. Vems idé var det? Det var min. Det var din. Jajamän. Ja. Ja, jag tycker om att dansa, så att, det är roligt att vi kan dansa med min man också. Var du svårövertalad? Ja, inte riktigt. Det är svårt att säga. Lite grann kanske. Vad tycker du nu då? Ja, det är jättekul. I föreningen finns också unga elitsatsande talanger. Frida Larsson och André Sandström blev nyligen uttagna till ungdomslandslaget, och till våren ska de tävla i SM. Det är väl stämningen och allting är så extra utöver de vanliga tävlingarna. Så det, man blir extra taggad när det är SM och så. Vad har du för tips till nybörjarna här nu i andra rummet då? Bara de har kul så sköts resten.